Oj, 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 Erik. Ja, du. Nu ska vi klippa. Erik ska klippa sitt hår på Åresaxen. Men vi försenade, så vi måste in. Vad ska du ha för frisyr då? Snaggat. Nej, det finns. Okej. Stöd, Erik. Jag åker och lämnar dig. Och hämtar plånboken så vi kan betala. Ja, nu händer det. Bilnyckeln behöver jag. Ja, lilla Erik kan klippa sig. Det har varit väldigt växlande väder här i Åre idag. Det började med strålande, strålande sol i morse. Sen blev det snöstorm. Och nu har det regnat. Och nu är det mulet. Och det har haglat också. Och så är det väldigt varmt. Så jag tror inte det finns en årstid som inte har varit idag redan. Nu håller vloggen på att laddas upp här. Och om ni inte har sett den som kom ut igår, så måste ni se. Här kan man få se lite av uppträdandet igår. Ja. Pretty sick! Så ni måste se den om ni inte har sett den. All right, åter till Erik. Och så ser vi... Nu borde han ju fått en liten frilla, tror jag. All right, så ska vi se vad han har fått för frisyr. Om de har kommit någon vart. Hej! Och sitter du i för rymdskepp och läser. All right, då ska vi se vad vi ska hitta på ikväll. Så jag ringer Måns. Hallå? Hej. Tja, ska ni till lokalen ikväll? Jag är på bussen nu. Ja, ni är på bussen nu? Ja, men då syns vi där sen. Ja, tja. Jag har ju världens idé, Erik, som jag vill göra där på lokalen. Hej då. Hej då. Tjå, hej. Vad snyggt det vart. Tackar. Hej! Vad gör du för någonting? Jag håller på att jobba lite. Man måste plugga, grabbar. Vad pluggar du? Eller jag pluggar inte. Jag håller på att skicka in en jobbansökan. Men det är ju sånt jätteläskigt trick det här. Men nu kör vi. Ja, här. Boom. Första man. Det där var ju inga problem, inga problem. Nu är Tim. Var den äcklig? Va? Det var faktiskt läskigt. Kom igen. Ja! Åh jädrar, vilken rotation. Oj, oj, oj. Hela planen med varför vi gör det här. Det är ju för att jag har en idé att vi ska göra det där uppe. Är du med på det? Kanske. Jo, men det är nog. Ja. Vi får se. Vi kommer ju lägga dit madrassen. Kör man när du hoppar innan så är det nog lugnt. Ja, men det blir också nice. Det är ju svinhögt. Nej, men det är lugnt. Du ska ju inte stå upp sådär. Hej, hej, hej. Kom igen! Tror du inte det går? Nej. Jo. Allting går om man vill. Vi hänger här på kanten och sen så gör man som en bakåtvolt ner från händerna. Men det är ju lågt. Det kommer bli jävligt nice. Fy satan, det kommer bli skitläskigt. Ska du testa landa på rygg? Ja, det ska jag. Det är lika bra att testa. Tappar andan. Där är det. Åh, Kassoen kommer nu. Åh, jävlar. Snyggt! Alltså, jag har fan lust att köra någon dubb. Kom igen, Tim! All right, dubbel trubbel. Nej, fy fan, det är reverse front. Reverse front. Ja, fy fan. Ja, man kör då. Ja, nu skakar man lite. Åh, oh, jäklar! Åh, oh. Jäklar vad kul det är. Och alla kör det. Alla kör. Alltså alla kör. Alla är helt galna. Det är dubbels. Ja, det här i Åre Kidsen. Åh, oh, jäklar vad spännande det var. Åh, oh, jäklar. Det var ganska läskigt. Fan vad sjukt. Vad läskigt det var. Snyggt. Det blev exakt som jag tänkte mig. Vadå? Nice. Nu är Erik tillbaka, han har varit och klättrat. Kommer vi få se fegis Erik eller kör du nu? Okej, okay, Erik, vi hoppas att du är ett kärlekspar. Okej, är du beredd? Om vi lägger den tjockmattan här.
Vad jävlar vilken fart. Akta! Oj, oj, oj. Ja, snyggt! Fan, vad dålig du tar ord. Trots av bakåtvolten. Ja, jag gör en till. En till. Yes, för er som vill lära er det här och vill kunna tekniken för att få in svingen, kan jag visa. Tanken är att man sätter på ner. Ser du? Ser ni vilket juck han gör? Där. Kolla nu. Och juck upp. Åh, vilken rotation han får. Men nu vill jag se exemplariska försök av er. Ner med fötterna. Där ja, skitbra. Exemplariska nu då. Ja! Kände du vilken skillnad? Jaha. Det är som man tror att Erik är feg, han kan faktiskt också vara lite modig. Oj. Alla ni som kommer till Åre och inte har varit på det här stället, hör av er till oss och så ja, visar vi er det här, för det här är det roligaste stället. Erik, hoppa upp med huvudet genom taket. Okej Erik, jag vill se dig nudda taket. Ta farväl. Den gösten läckor. Ja då. Nu drar vi. Ja då. Hejdå. Hejdå. Åh, vad kallt det var. Ja, vi syns där med Erik. Hejdå. Hejdå. Jag älskar dig. Jag älskar dig också. Ska vi sova? Ja, nu är det läggdags. Tack för en fantastisk dag. Glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det. Och så gillar du och så kommenterar du något fint så vi blir glada. Så ses vi imorgon. Hej då!